Nu duckar vi och drar. Det här är min dotter Lollo och hennes gäng bara kuda queens. Vi har skuld. Frågar mamma eller pappa? Ja, nej, förlåt. Jag glömde. De kunde följa på deras perfekta dotter. Just. Jag tar det här åt oss. Varför är alla killar i svin? Hörrni, vi löser det här. Herregud. Klara, är du där? Alltså, det kanske inte är en så dum idé. Huset står ju tomt. Vet du vad som säljer bra? Konst. Det tar ju bara från de rika. Som Robin Hood, typ. För bara kuda queens. Jag måste få stopp på de här inbrotten. När barnen börjar bryta mot lagen, men då tycker jag att då har festandet gått för långt. Men gud, vad är det med er två? Alltså, konflikter inom gruppen är ju skälet för ligor och vi. Är du nervös? Kom igen, kan vi inte bara ha lite kul? Jag hatar att vara fattig. Jag med. Lollo, du är inte fattig. Du behöver inte ens jobba. Hey! What's a two-year-old?